Vi säger hjärtligt välkomna, Sparpodden. Ett nytt avsnitt, ny vecka, nya möjligheter. Yes. Eller hur Frida? Absolut. Det är, härligt det, här. Och det är en ganska spännande vecka. För Vi inledde den här veckan, vi spelade in det här på tisdag innan vi publicerade. Donald Trump, det här ja. eviga maskineriet som twittrar och får hela den globala börsmarknaden att svaja. När vi trodde att det inte fanns någon moln på himlen då passar han på ja. för att sätta lite... Ja, att det ska hända någonting kanske. Kanske så. Ja. Men Det, det vi pratar om är ju tullar. Det har ju varit det här pågående handelskriget. Det har ju varit stora rubriker kring det där länge. Mm. Eh, väldigt länge har det också varit ganska mycket spekulationer. Vad ska det leda till och så vidare. Nu börjar det liksom närma sig något form av eh, Do or die. Mm. Det är liksom, han säger fredag, vi mm. höjer tullen från 10 till 20 procent. Jag har till och med tagit ut tweeten som han gjorde. Jag kommer inte ihåg vad det var det vad exakt han skulle höja på, men, men i vilket fall 10 till 25 procent. Mm. Enorma summor dollar det här skulle motsvara och det är klart att det är negativt för marknaden. Ja, det är klart, att det är eftersom marknaden ju har prisat in att det här kommer lösa sig. Alltså man kommer att nå ett handelsavtal. Det är ju, är ju inte bara det som ligger till grund för eh, börsuppgången utan det är ju även centralbankernas agerande. Men, men att det här ska ordna sig Det har ju marknaden ändå tänkt trots de här turerna. Men jag tror faktiskt att eh, när jag säger att det kom som en blick från klar himmel... det här. Eh, jag tror faktiskt att det har en del i det, att nu har Donald Trump en massiv börsuppgång i ryggen. Mm. Alltså, nu är det ju lättare för honom att ja. agera. Han, tycker att det är, han bryr sig valen väldigt mycket om börskurserna och ja. hur det går och tar gärna åt sig äran då, om det går lite sämre. Eller om det går bättre. lite bättre. absolut. <laughs> Men inte. Inte om det går skulden. sämre. Eh, utan det tycker han ju då snarare är Kanske lite jobbigt. Ja. Eh, men nu så kan han visa igen att det är han som bestämmer. Och Han sätter hårt mot hårt och, och han är en president som är oförutsägbar. Och som, nu kan han ju göra allt det där som ja. är Donald Trump, för nu har han den här i ryggen, ja. tror jag. Och Han sätter hårt mot hårt. Det är liksom fredag. Ja, ja det är fredag. Precis. Det, det är det han säger. Och Svaret från Kina har väl varit eh, ja, lite... Hur ska man säga? De har inte satt hårt tillbaka. Avvaktande de... lite lätt. Lite avvaktande och lite, ja men vi fortsätter väl förhandlingarna så som ja. vi har tänkt. Lite så. Jag tänker det finns ju en eventuell eh, så här... De har ju haft pågående förhandlingar under en lång tid. U uppenbarligen. Det här är ju inte som att han bara sitter på kammaren och twittrar om någonting utan det finns ju en pågående diskussion. Som man, är kan ju det, man kan lät lät tro det. Man kan Hur han uttrycker sig. Så men kan man ju hoppas. tro att det här har han bara vaknat en natt och hittat på. Men så är det ju inte. Jag hoppas ju att det har pågått Nej. diskussioner bakom ja. Twitter. Och sen, Det här är ju någonstans att sätta in stöten. Det här kommer att få konsekvenser om vi nu inte kommer till ett avtal ja. som liksom, gör det bra för alla parter. Mm. Och han har, ju, han har ju faktiskt, kanske mer än vad man förstår när man i den svenska debatten att Donald Trump har ett visst stöd för att han sätter hårt mot Kina. För att man tycker att det är orättvisa villkor då från Kinas sida. Så att, där har han ett visst stöd. Men visst, den här oförutsägbarheten och när marknaden hoppas att ja, men snart kommer vi landa ett avtal här, att då komma med Oh, men det är Donald Trump, det är, det är så de han har sagt att han ska jobba och det är så han passar på att jobba nu när han har det här i ryggen. Då. Men, men jag, jag som investerare, jag blir så här, det här blir ju någonstans ett äh, vägskifte. Om de nu får till ett avtal, han behöver inte tog höja någonting, handelskriget kan successivt liksom avtrappas. Mm. Ja, men då kan ju det här faktiskt ge bra skjuts på börsen ytterligare. Mm. Mm. Det är för det här vi vill ha. Men om, om det nu inte landar i det på fredag. Då, då blir det ju svettigt. Som jag sa, då blir det ju en fallhöjd eftersom ja. börsen ändå har gått upp och prisat in ja. det här lite grann. Eh, för det är ändå så att successivt under våren så har man ju hört att det har kommit ut saker. Ja. Men nu, eh, nu är det framgång i, i handelssamtalen mm. och så tycker börsen att det är bra. Och Så har den stigit lite på det. Vi har inte vet, fått veta så mycket mer. Mm. Egentligen, så den har ju successivt klättrat på signaler om att handelssamtalen går framåt. Ja. Men ja, sen kom då det här. Ja. Men vi, det, det finns en fallhöjd helt klart om det inte ordnar sig. Så... Ja, men det var lite scenariot under hösten. Det var det ja. som var mycket tappet i höst. Sen var det också en konjunktursavmattning mm. men det här handelskriget spär ju på det där. Ja, men så är det. Den stora skillnaden mot i hösten skulle jag säga är ju att centralbankerna kan hålla upp det här. Ja. ändå. Därför det, var ändå det, stora, det var det som gjorde att jag också var i början av året lite orolig och pessimistisk. Det var ju för att det ändå var räntehöjningsläge. Ja. Så är det ju inte riktigt längre utan det där har man ju pausat och så länge det pågår att räntorna fortsätter att hållas låga då kan, då tror jag inte att det ser så himla tokigt ut. Eh, det kan ko absolut komma en avmattning i mm. konjunkturen, men inte kanske en recession och inte heller en, en, någon typ av krasch. Så länge det pågår tänker jag. det är, stor är det som håller uppe det just nu. Ja. Man hade väl kanske lite förhoppningen om att USA skulle kanske till och med sänka räntan framöver. Nu ja, det, visar de ju inte några tecken nej, på det. Precis. Och det det bidrog ju då i och för sig till att börsen stängde på minus förra veckan. Ja. Eh, för man har ju nästan prisat in en räntesänkning nu, vilket var kanske hoppas på lite, lite, väl, lite ja. väl. Det var ju inte alls de signalerna som Jerome Powell, Federal Reserve, då, gav utan ja. det var lite varken eller, fortsatt. Men han såg inte räntesänkning i närtid framför sig så var ju signalen i alla fall och det tyckte inte marknaden om. Men samtidigt så Med det sagt så är det ju, verkar det ju inte som en räntehöjning heller ligger nära till hands. Så att, och så länge det pågår så tycker jag väl ändå att det, ja, det finns inte mycket alternativ heller. till... till Nej. Det, Nej. Så är det och stora Stora institutionella investerare måste måste placera sina pengar någonstans? Ja, det finns ju alternativ, alternativa investeringar, tillgångar som är utanför börsen och så. Men det är klart, att de flesta är ju intresserade av börsen. Mm. Räntemarknaden är rätt dopad den också. Oh. Så att många ser en risk där. Men det jag i alla fall personligen tänker nu är ju att det kan vara ganska avgörande. Mm. Vi kan inte heller utesluta att så här, får de inte till något på fredag så kanske de skjuter på det en vecka till. Mm. eller något sånt. Så kan det, absolut. Men, de har ju kommit till stilleståndsscenarion mm. tidigare. Så här, jag tror Trump lägger in den här retoriken för att få igenom sin vilja och försöka få med opinionen också. Mm. Bygga något form av mm. liksom, case mot Kina. Det är ju det han vill. Ja, men precis. Det är ju det som har varit i diskussionen, att det här är en förhandlingsteknik. Ja. helt ja. enkelt. Och jag tror Förutom det så tror jag också- att han, han jobbar ännu mer på sitt varumärke. helt ja. enkelt- och passar på att <laughs> göra det. Eh, han vill vara den här starka presidenten. Nu ja. var det Ett tag han gjorde såna här stora utspel. Eh, alltså, det är ju nästan så att Man ser framför sig hur han liksom får en kick när han ser hur börsarna liksom, ja. eh, direkt reagerar på en tweet från honom. Men så är det kanske det inte alls är. Men, men hur som helst, att jag tror att han... Eh, ja, men det är så, jag har sett, det är svårt att tänka mig... Det, det är så lustigt att visualisera sig hur han sitter där. Mobiltelefon. Ja. Han har en Iphone säkert. Eh, och så sitter han där och, och, och så liksom bara skriver han det här och tweetar ut och så bara globala börserna. Ja. faller. 2, jo, och, det, och Det är så märkligt, för det är, det är inte ett pressmeddelande eh, som har skickats ut Nej. utan eh, det, det är ju då en, en tweet från honom Endast, men en väldigt specifik, med liksom tariffer och procentsatser. och så där. Så att någon, någon förutom Trump, tänker man, ju, måste ha varit med och diskuterat fram det här. Ja. Men sen att man väljer att presentera det på ett sätt... Ja, i, så som Trump skriver, så är det ju skrivet av en person som inte skriver särskilt formellt. Nej. Och väldigt, eh, det är folkligt på ett visst sätt men ja. också väldigt oroande. Ja, <laughs> precis. Oroande på ett sätt också. Ja. Men det, det är väldigt intressant men jag tror helt enkelt att han passar på nu att ytterligare bygga sitt varumärke. Han har, folk har mycket pengar i plånboken. känner har gått upp. Det finns många som står bakom honom. Jag tror ju någonstans att det bör bli ett avtal för jag tror att det kostar väldigt mycket. Jag tror också att Donald Trump måste ju veta att det kostar mycket för USA. Alla blir också. förlorare. Alla blir, förlorare. blir väl kanske Kina en större förlorare men alla blir förlorare. Ja, men så är det, men det var någon ja. som konstaterade, och det tycker jag är väldigt klokt och kanske måste uppmärksammas lite mer kanske framförallt av Donald Trump, att så som det ser ut idag så är det ju många alltså amerikanska företag för att kunna exportera produkter så måste de ha komponenter som de importerar från Kina. Ja. Annars ska de inte exportera någonting. Annars finns det, ju ingenting. Alltså det, det, det därmed så... Även den där Iphonen han sitter med, han skulle ja. ju inte sitta med en Huawei eller en HTC eller någon Samsung. Utan han sitter ju säkert med en iPhone ja. men även den är ju kinesiska komponenter. Exakt, exakt. och därmed så drabbar det här amerikanska exportbolag väldigt ja. hårt. också. Och det, jag tror ändå någonstans att det här, Donald Trump har koll på det här. Ja. Så att, eh, jag tror och, och hoppas att det här är någon slags retorik men att man kommer landa ett eh, avtal. Ja. Vi hoppas på det. Ja. Vi konstaterade här precis innan, Donald Trump kanske en av de presidenter som har mest karikatyrsbilder. Precis, han och Kim, Kim. Jong-Un. Exakt. Men av amerikanska presidenter historiskt så måste han nog vara den som har flest ja, olika. Han har en bra aura ja, han har för att äh, skapa Det är budgetar. den orangea färgen, det är den blonda kalufsen och kepsen. <laughs> Exakt. Då. Och putläpparna. Ja. <laughs> Klassiskt Donald Trump. Vi mm. har säkert anledning att, få, att återkomma till den diskussionen. Men det, det som också har varit en ganska stor diskussion över en längre tid nu är ju kronförsvagningen. Vi har nämnt det några gånger också. Mm. Men Jag tycker det är väl värt att ta upp så här även efter nu rapportperioden. För nu har vi ändå haft en ganska bra rapportperiod. Mm. Eh, men kronan är ju fortfarande ganska svag och den yeah. har ju bara försvagats. Mm. Och det tycker jag man behöver ha med sig också. Den här dopningen i svensk ekonomi som uppstår av att det är mycket bättre för svensk sport nu. Tack vare att kronan är så svag. Precis och det tycker jag verkligen att man eh... Jag håller helt med dig. och Jag tycker verkligen man ska ha med sig det. Jag sig tror att vi var inne och touchade på det här förra avsnittet också. Ja. Eh, att hur, ja men det ser bra ut nu, det är en, men det är en, just det som du säger, det är en mm. dopning. Och Vad händer den dagen som det eventuellt vänder? Då kanske svenska exportbolag inte är så konkurrenskraftiga Nej. som de skulle kunna vara. Man, man har inte gjort investeringar, man har inte gjort Nej. effektiviseringar, Man kanske inte har gjort förbättringar utan det har gått ganska bra ändå. Mm. Eh, det blir ett hårt uppvaknande. Det blir det. Nu ser vi ju ingen kronförstärkning i närtid överhuvudtaget. Nej, som du var. Men det är ändå ja. så här. Investeringarna i bolagen, det är de man behöver se mm. trots den här eh, dopningen av export. Mm. Och, och bara kolla SEK, eh, fem år är den upp 50%. Mm. Så det är en enorm dopning mm. mot de amerikanska mm. bolagen. Mm. Men, Euron är inte lika mycket, den upps upp 18 på fem år, mm. men en, en dock ganska märkbar skillnad. Mm. Ja, men det är jättestor skillnad och det är klart att eh, då ser det också bra ja. ut i bolagen. Eh, ja. Du i, i rapporterna och de fick verkligen god hjälp. Det ser ja. ju bra ut i, i verkstad. Eh, jag tror att det kommer fortsätta se bra ut när så länge kronan är så här svag. Jag tror Ä att verkstad kommer fortsätta gå bra. Det är det jag tänker också. Man ja. borde ju kunna nyttja det här i alla fall nu kortsiktigt då. Ja. Året ut Visst. borde det kunna ah. fortsatt gynna, mm. uh, vi Exakt. får väl se när eventuellt vi får uh, ett kanske då uppvaknande från Riksbanken av att vi behöver stärka kronan, yeah. då kan ju det slå negativt. Men så länge det inte syns på radan mm. så, så allt annat lika borde det här vara positivt. Ja, då borde det vara det på kort industri. sikt. Då, men på längre sikt ja. så kan man ju då ha funderingar kring vad det här egentligen ja. gör med <laughs> svensk industri. Men, men eh, eh, faktiskt så fick vi det penningpolitiska protokollet ja. som eh, offentliggörs inte samma dag som eh, räntebeskeden utan det kommer ju här Det kommer nu några veckor sedan. Det kommer, det kommer idag. och där... Kan man skönja en liten självkritik hos Stefan Ingves? Där mm. han, där han under mötet sa att eh, ja, växelkursen den har ju inte... Ja, det har inte gått enligt prognos. Ja. Riksbanken har hela tiden sagt att eh, kronan kommer att stärkas. Det har inte skett. Eh, och man har ju sagt att eh, inflationen ska stärkas. Det har inte heller skett. Alltså man, man är lite självkritisk. Va, vad är det som händer i våra prognoser? Varför blir det fel? Mm. Det är uppenbart så att det finns faktorer som man inte tar med i sina mm. prognoser, som ligger kanske utanför som kanske inte är mätbara heller. Alltså det kan ju vara, kan vara digitalisering ja. eller globalisering eller sådana faktorer som gör att eh, Inflationstrycket pressas ner exempelvis. Exakt, och det ligger inte nödvändigtvis i deras mandat heller. Nej. Och Det är det som har varit det, den stående kritiken mot dem. Mm. Att uh, Riksbanken har ett väldigt fixerat mandat, det är liksom ja. inflation vi ska kolla på. Ja verkligen, de är helt fixerade. och just det gott Så så kan det kanske vara men många har ju förespråkat att man skulle ha ett intervall då istället. Ja. För nu är man ju väldigt fokuserad på det här 2 ja. Men att man skulle tänka sig att man fick ha lite ja, plus minus någonting. Men, men har man inte det? Har man inte en... Nej just det, man har två plus minus en procentenhet. Men det är ändå två ja, tror jag. Det som är, är två som är, som ändå är huvudriktmärket. Acceptera då kanske mellan en till mm. två och en halv eller mm. något, sånt. något sånt. Riksbanken äh, är, är nog bättre än oss på det men äh, det är i alla fall den kritiken som nu har gjort både den här kronförsvagningen och inflationsförsvagning vi har sett. Ja. Att man är så fixerade. Ja men exakt. Och det, det får ju till följd nu då att eh, kronan är väldigt svag. Eh, det gör ju oss fattigare ja. nu när vi ska ut och resa på semestern då kanske. Sommar. Eh, det har också kommit kritik om att det innebär att man rear ut svenska tillgångar. Det är billigt att köpa mm. tillgångar i Sverige. Ja. Vad får det för effekt längre fram? Våra bolag blir uppköpta. Exakt. Eh, och det är ju inte önskvärt Nej. då kanske. Eh, så att det, det finns ju många sådana Saker också. Det har inte jag sett någon mätning på om antalet uppköp har ökat eller sådär men det finns farhågor om att det skulle kunna... Nej bygga. exakt, det är, det är inte som att alla svenska bolag plötsligt Nej. blev uppköpta och så har vi ingen börs kvar. Nej, så äh, är det ju inte. Men det har ju ändå varit en del uppköp men mm. de är väldigt få. Mm. Liksom, mm. Äh... Precis. Nej, men det, finns en, det finns en liten oro åtminstone där, från bedömare att ja. det är en trend som skulle kunna fortsätta och kanske öka då, i styrka. Äh... Nej, så att det, är ju, det är ju mycket som är negativt med ja. att ha en så svag valuta och det är absolut i största del så är det ju Riksbankens penningpolitik. Ja. Sen är det ju också, får man ju ändå ha med sig att det är ändå en avmattning i konjunkturen som vi ser. Jag tror att vi pratade sist så, så pratade vi lite om gröna skott, det var lite statistik från Kina som såg lite bättre ut. Mm. De senaste dagarna har vi tyvärr då fått lite på den negativa sidan. Det har kommit eh, eh, PMI från Tyskland som eh, har sett negativt. Tyskland är ju väldigt viktig motor i framförallt ja. Europa. Då, så att det är eh, inte alls bra. Eh, så att vi har en avmattning. Och då, när man har en osäker omvärld då är kanske inte kronan den, den valuta som man Nej. som investerare tar tag i, i söker skydd hos. Så är det ju. Tyvärr. Så är det ju. Och försvagas den så blir det en mindre anledning. Exakt. Äh, och, äh, men även de andra skandinaviska valutor har ju försvagats. Och, ja, det är små valutor. i Sverige en liten öppen ekonomi. Mm. Det är, tyvärr så är det ju så det blir. Så det bidrar ju kanske också då. Ja. Men... På kort sikt gynnas åtminstone våra exportbolag av det. Precis, så man kan allt ju som, är inte bara dåligt. Nej, man kan som sparare dra nytta ja. av det här. Dels, det är mest uppenbara är ju bolåneräntorna förstås, ja. då, att de fortsätter att hålla slåga. Men också som sparare, att dels det, exportbolagen på börsen ja. fortsätter att dra nytta av det här. Och sen det här som vi har pratat om tidigare då, att globalfonder och USA-fonder får en boost av det här också. Ja. Exakt, och ja. investeringar utomlands nu du växlar över dina kronor. Generellt ja, precis. Men på tal om det här USA-index. För det vet jag att du har pratat en del om i veckan också. Ja, men precis. Jag har gjorde en liten spaning. Jag började ja. titta på hur, hur världsindexen ja. egentligen är sammansatta och om de har förändrats lite över tid. Och det visar sig att det har de för Det är ju ganska intressant för den som sparar, för globala fonder är ofta en stående rekommendation, det ger en god riskspridning. Mm. Att köpa en global indexfond med en låg avgift. Är liksom generellt en ganska ja, men det, bra det, det bas. Det är det vi förföljer. hela tiden så här, tjatar om. Lite ja. grann, att Det är en bra investering. Och Det tycker jag fortfarande. Men det är också, när man är ute och pratar om det då är det också viktigt att man själv håller koll på vad är det är man egentligen ja, hur global? pratar om. Hur global är, är den? Och då visar det sig att vi säger ofta så ja, men det är ungefär hälften USA. Mm. Men det stämmer inte längre. Eh, tittar man på världsindex, MSCI World, så är andelen USA 62 procent ökat successivt under åren. 2008 var det 49,7. 2013 var det 54,4 och nu är den alltså 62 Det beror ju på den stora börsuppgången. Då. Ja, så så och generellt sett att det har varit lite mer matt avkastning runt om. Exakt, så, så andelen i USA har helt enkelt ökat för att det har gått bra i USA ja. och då, då blir det ju så. Det är inte så att man eh, balanserar om det där utan eh, det, är, det, är en indexfond. det är en indexfond. Den mäter ju som alltid eh, börsvärdet och USA är en väldigt stor marknad, har mm. ett högt eh, globalt börsvärde eh, och 62 det är ju ändå en, det är en markant andel. Så när du köper det. en global fond, mm. ja, då får du egentligen 40 procent globalt, men 62 Exakt. Och det, det har ju absolut inte varit något fel nu de här åren. Nej. Det kanske inte kommer fortsätta vara fel heller. Det är inte det som jag vill förmedla med det här, utan det kanske är mer att när man tänker, när man ska sätta samman sin portfölj så är det här viktigt att veta. Ja. Eh, så att man inte tänker att ja, men jag grundar med en globalfond och så kompletterar jag med USA-fonder. Det kanske inte riktigt är så man ska det ju, tänka. Det vore ju väldigt fel. Ja. I och med att du får redan 62 procent i generella fall i en globalfond. Så att egentligen om något så borde man komplettera en globalfond med allt annat än USA. Allt annat än USA. Exakt. I och med att det är så stor andel. Det är ju kontentan av det här då. Att, ja, det kanske är en tillväxtmarknadsfond eller en ASEAN-fond som, ja. som du ska ha istället då, för att komplettera det här. Så att, nej, men det är lite intressant och det är, nu har jag inte exakt de siffrorna framför sig men jag tittade på indexet sedan 1989 tror ser ut det 1989. Okay. Då var andelen Japan typ. 30 procent. Ja, eller? jättestora. Ja. Ja. Sen, för det gick så otroligt bra i Japan ja. och sen har det bara varit stigt ja. sedan dess. Så nu, och nu utgör en 7 procent. Ja. Och det är lite spännande att följa det där. Det säger ganska mycket det om säger ju, världsekonomin förändras. Exakt. Mm. Säg att superekonomin i USA blir omsprungen av Kina. Mm. De 62 procenten kommer ju då successivt att mm. börja minska. Exakt. Och det är väldigt mycket pengar då som mm. kommer, inte nödvändigtvis falla, utan allting annat bara stiger och det står still. Mm. Men, men sen är det, du kollar även lite andra index, för MSC ja. World är ju den vanligaste. Ja. Det skiljer sig även en del. Jag ja, tänk, vi kan lägga upp de här på blogginlägget ja, det kan som tillhör det här klippet som man kan kolla in. Jag gjorde faktiskt så att jag drog ut även de tre vanligaste mm. indexfonderna hos mm. Nordnet. Mm. Och Då är det Länsförsäkringar, global Index, SPP Aktiefond, Global och DNB, Globalindex. Mm. Mm. Det är de som har flest antal ägare hos Nordnet. Och det skiljer ju sig även lite bland de här fonderna vilket index de följer. Absolut, så det är ju bra att ha koll på. Ska man ja. säga. När man väljer indexfonder, att kolla vilket index de följer. För både ta ett Länsförsäkringar Globalindex och ett DNB Globalindex, båda de följer just MSCI mm. World. Ja. Alltså du får ungefär 62 mm. i USA. Mm. Och Det gör även en fond som jag brukar titta på som jag tycker är helt okej okay, som är eh, Robur Access Global. Ja. Den kostar 0,2 eller något sånt. Där, så att den var ja, nog också där, den var fond. kanske fjärde femte mest ägd. Precis, den brukar vara där. Den följer också MSCI World. Så att det är ju ett populärt index. Ja. Men SPP Aktiefond Global vilket var den näst mest populära, den följer MSI All Country mm. Index. Där är USA bara 54 mm. Alltså Det skiljer sig rätt mycket. Mm. Så, och det är ändå sådär, 54 till 62 procent, det är inte en galet stor skillnad, men det är ändå mm. 8 procentenheter hur mycket mer eller mindre USA du ja. får. Precis. Och, och, och än en gång då, köper man en globalfond på grund av riskspridningseffekten, mm. man vill få diversifiering, mm. Men då finns det all anledning att försöka komplettera det här. Ja, exakt. För jag, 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 tror, jag, tror, jag tycker inte att vi behöver säga att de här fonderna som, som följer MSCI World ja. är sämre eller så. Men man måste ha med sig att man kompletterar ja. rätt. Helt det det, är, det är, här är fortfarande superekonomi. Får de till de här handelsavtalen ja. och allt sånt. och liksom, Amerikansk ekonomi kommer att gå starkt. Ja, Federal Reserve har pausat räntehöjningar. Ja. Så så det tror jag verkligen. Men man måste tänka till när man sätter samman sin portfölj. Helt Exakt. ]kelt. Diversifiering, det är ju hela poängen. Ja. Och, och då är det bra att komplettera. Så det var en bra spaning. Bra att du mm. tog upp det. Ja, jag vi hinner med kanske några avslutningar. Eh, eller avslutningsfrågor. Mm. Det var en lite lustig fråga vi fick in. Det var från Quesek, Tror jag att jag uttalade rätt på Sharewill. På tal om det här med kronförsvagning. Har haft en fundering under en längre tid. Vad skulle hända med aktier om Sverige tog beslutet att införa euro istället för SEK? Skulle jag till exempel ha en aktie som är värd 100 kronor och valutakursen är 10 kronor en euro, ja, euro. Skulle det bara rakt omvandlas så jag äger rakt om så man äger amerikanska aktier och så vidare. Ja exakt, det, det, det liksom omvandlas. Eller finns det en risk att valutaväxlingen gör att man kan förlora pengar om man nu ligger i marknaden? Eh, Liten dum fråga, men hoppas ni kan ge ett svar. Och, eh, det första jag, jag tänker är, vad är sannolikheten att vi inför euro? Den är, ju, den är ju... Noll till obefintlig närtid. <laughs> den är ju väldigt låg. Det är ju knappt en diskussion längre faktiskt. Nej. Det, det, man hör inte den. Vi har ju EU-val snart. Det är väl ingen som pratade om att vi ska införa? EU. Exakt, det var därför jag tänkte att det var lite intressant. Ja, just det. Mm. Och, och framförallt också bara påminna om att vi har ett EU-val. Mm. Ja, precis. Det är bra, Röstkorten kom hem här mm. i veckan. Ja, precis. Det gjorde de från Valmyndigheten. Så att det, är bara, det är viktigt att gå och rösta. Ja, men eh... Euro, att vi skulle införa det i Sverige, det är nästan mm. inte en fråga idag. Nej det är inte en diskussion faktiskt. Uh, liksom, nu, nu är det ju mer en fråga om do or die för euro, eller för uh EU nästan, mm. inte riktigt så mm. dramatiska är ni ju inte. Men Det, är en Nej, men det går åt det index. hållet snarare än tvärtom. kan ja. man väl säga i alla fall. Och eh, Antalet EU-skeptiker, eller åtminstone de som ja. kanske vill vara kvar i EU men som vill minska EUs makt och vilka ja. frågor EU kan besluta om. Eh, den diskussionen är mer levande om man säger så, ja. bland partierna. Ja. Men, så så att min bedömning äh, är ju att vi förmodligen inte ser euro i närtid. Men om nej. det nu skulle in, äh, ja. införas. Jag vet faktiskt inte hur det skulle införas, äh, men jag, jag tänker nej. att det är ju bara att konvertera över. Äh, det här behöver man nog inte ha med sig som investerare åtminstone. Nej, det att fundera jag över vilken valuta Sverige ska byta till. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är att göra det onödigt jobbigt för sig. Ja. Det finns mycket annat man behöver ha ah, i åtanke. Jag, jag tänker det med. <laughs> ja. äh, och en sista. Eh, von Throne tror jag att det är. Share på share Hej, hey, skulle det vara kul om ni tog upp olika sätt att korta marknaden. Eh, vilka är bra kort eh, eller lång tid? Exempel bär produkter som ej urholkas över natt. Och Det här har jag fått en hel del frågor i andra sammanhang också. Det är ju naturligt nu när börsen går upp att man börjar yeah. fundera över. Är mm. det här rimligt? Yes. Men det viktiga som jag tycker är att skicka med innan man så här, slänger sig på en kortprodukt för att börsen har gått upp i närtid mm. är ju att generellt sett går börsen upp över tiden. Mm. Så ja. att, eh, man, man har ju någonstans en eh, negativ statistisk sannolikhet mm. mot, sig, mot sig, ja, precis om man nu går kort marknaden. Ja. Men vi har en uppsjö av sådana korta produkter mm. och de går ju att applicera både på kort och lång placeringshorisont. Sådana här bärprodukter är fortfarande generellt sett ganska vanliga mm. och funkar väl för den då som vill skydda sig lite. Yeah. Gå kort i marknaden. Mm. Andra typer av produkter är så kallade mini-futures eller man kan handla termin mm. och optioner. Mm. Jag tror inte yes. vi, det, blir, det blir svårt att gå in på dem i bara röst. Jag har gjort en jädra massa mm. video och utbildningsklipp om det. Jag, tänker jag kan länka för de som är intresserade av det i det här blogginlägget. Mm. Mm. Men, men, men man märker att fler blir skeptiska till börsen när det går upp. Och framförallt när det ja, går det så här mycket på kort tid. Ja, och det med all rätt tänkte jag säga. Ja, om för... vi nu också får då ökad handelsoro ja. på global nivå, mm. då är det inte helt orimligt att börsen faller. Men det i sig behöver faktiskt inte motivera att man ska gå kort. Nej, eh, för det, för men där, kan... får ju, där får man ju på någonstans... Eh, det är klart, man får, man får bilda sig sin egen uppfattning ja. då. Eh, och man kanske tycker att det är rimligt att eh, köpa någon bärprodukt för en del av kapitalet för att skydda sig. Och ja, Säg inte bu eller bä om det, men jag tycker verkligen att du har en poäng där ja. att man har eh, historiska Statistiskt. Statistik, alltså, ja, man har det emot sig helt enkelt. Men och, och vad jag menar med att man inte nödvändigtvis behöver gå kort är ju för att det är så jävla svårt att tajma. Det är så här, det är det. Även om vi tror att det ska falla nu, förr eller senare kommer det komma en återhämtning. Efter den här mattningen och efter handelskaos mm. så kommer det ofta solsken. Mm. Ja, men det är svårt att veta när den kommer och börsen är alltid framåtblickande. Exakt. Så det som händer 2020 är det som vi håller på att spekulera kring nu. Ja, men Så är det ju. Så att, eh, men sen finns det alltid de som, som eh, tänker att man, eh, man kan göra mm. någonting av det här ändå och man kan tajma och då, då är det bra att veta att såklart ja. så finns det sådana produkter som du säger. Det finns auktioner, terminer, eh, börshandlade fonder och det, ja. det är möjligt att göra det här. Ja. Men, men att eh, man får ta sig en funderare dels på vad man, eh, vad man har för bild av börsen och sen också Tror man verkligen att man, har, att man kan tajma det här? då finns de här produkterna. Bearprodukter eh, är min uppfattning funkar bra på väldigt kort sikt. Mm. Vill man ha lite längre tid, några yeah. månaders negativ avkastning. Mm. Potential? Ja, men då är minifuture eller optioner terminer. Yeah, det bättre yeah. eh, typen av investering. Yeah. Bra, jag tror att det här är Sparpodden yes. den här veckan. Som alltid. Med, ja. Kul att ja. uh, gaffla lite med dig Frida. Och, uh, Det vi, vi får väl se uh, vad, vad den här presidenten i USA uh, bjuder på för ja, överraskningar. Precis, precis. Vi är tillbaka nästa vecka och alltid. pratar om vad som hände då. Denna ja. veckan. Uh, och, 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 och vi börjar närma oss sommar. Eller sommar, sommar, där har vi ordet. Mm. Eh, och vi håller på och planerar massa spännande avsnitt och gäster. Ja, vi har riktigt nog inte, bra gäster på gång. Ja, vi ska inte ja. avslöja för mycket, men, men det kommer att komma otroligt mycket matnyttigt. Mm. Eh, bra diskussioner och eh, även lite utbildande och inspiration. Ja. Så att vi, vi, vi teasar lite med det bara. Ja, men jag så tackar vi för den här veckan. Ja. Ses vi nästa vecka. Ses. Ciao. Hejdå.